Vi är mitt uppe i en klimatförändring. Våra utsläpp av koldioxid och andra växthusgaser gör klimatet varmare. Förändringen pågår nu och den påverkar dig. Vem du än är, var du än bor, i stan, i glesbygd, i Sverige eller i världen. Den påverkar nästan allting vi gör, hemma och i arbetet. Därför är det viktigt att minska utsläppen. Men vi behöver också skapa ett samhälle som klarar av de nya förutsättningarna. För med ett varmare klimat kan perioderna med torka och värmeböljor bli längre och mer intensiva i Sverige. Det ökar bland annat risken för skogsbränder och vattenbrist. Vill det se riktigt illa försämrar det både tillgången och kvaliteten på ditt dricksvatten. Men också kraftiga skyfall och översvämningar kan bli vanligare i Sverige. Sådana här extrema väder kan till exempel leda till långa strömavbrott. Hur beroende är du av ström? Det pågår ett stort arbete för att minimera riskerna, men många fler åtgärder behövs för att göra samhället mindre sårbart. Klimatförändringar sker i hela världen och det som händer i andra länder påverkar även oss i Sverige. Både privatpersoner och industrin är beroende av importerade varor. Det finns flera lösningar på hur vi kan anpassa samhället till ett ändrat klimat. Många gånger kan vi låta naturen göra jobbet. Träd och buskar ger skugga och sänker lufttemperaturen. Växterna suger dessutom upp regnvatten vid skyfall och hjälper alltså till att minska risken för översvämningar, samtidigt som det ger en skön miljö att vistas i, både för människor och djur. Alla påverkas av att klimatet förändras och alla kan göra anpassningar för att förbereda sig. Investeringar i klimatanpassning är bra på lång sikt eftersom skadekostnaderna annars kan bli stora. Vilka förbättringar vill du se där du bor?